Det var en gång en höna som hette Felicia. Det var en alldeles vanlig snäll höna som bodde i en hönsgård tillsammans med en mängd andra hönor. Men Felicia hade ett stort problem som bekymrade henne mycket. Hon kunde inte värpa några ägg. Men en kväll la hon sig utanför hönshuset och tittade mot stjärnorna. Felicia, innan svungen går upp, kommer du och värpar 4 ägg. Och så skjuter jag dig var ägget tillhör. Och fäller dig dit, ni kan hitta rätt. Men du är årets bästa värphöna. Kom ihåg, 1 dyl på dig. Vill du veta en hemlighet? Det var en gång en förtrollad cirkus. Vad gör en clown egentligen? Annat än att spela stolsa musik, lägga ägg